ganska god förresten. Men i Schweiz är en sångerska med förnamnet Arlette. För 10 år sedan la hon rösten på hyllan, så att säga. Alltså gav upp karriären för att bli hemmafru. Men nyligen gjorde hon comeback och kanske kan den visa som ska följa bli hennes stora genombrott på gamla dagar, om man nu får säga så om en 33-åring. Amour On T'Aime, alltså strax plats på scen för Schweiz. Another Swiss entry, and conducting is Juan Amil. And singing for Switzerland is Arlette Zola.